det var otroligt tufft för mig från början. Jag la 200% från start. Jag gjorde, bad aldrig om hjälp. Jag tyckte att jag kan rädda hela världen. Det kan man inte själv. Man måste be om hjälp och man måste återhämta sig. För att orka och vilja stå kvar som familjehemsförälder även när det är lite stormigt hemma, så tycker jag det är viktigt att hitta den här egna stunden. Om det är mitt på dagen, om det är så att att barnet är i skolan, förskolan, fritids. Bara hitta en stund för dig själv där du ger dig själv vad du behöver. För mig har det varit på kvällarna när alla barnen har somnat. Och ge dig själv en klapp på axeln och bara känna, fasen vad bra jag är, jag har klarat den här dagen också. Och det blir lättare. Om du befinner dig i en jobbig situation så kan man ju veta att det blir ju sällan värre. Det blir ju oftast bättre. Och ju längre, eller hur djupa relation som du skapar, desto lättare blir det med allting. Jag och min sambo, vi brukar åka bort en här i vår och en här i höst. Och ta hjälp av våra släktingar. Och bara så här, andas, gör ingenting. Typ ligga på hotellrum och kolla på film. Alltså på den nivån liksom. Och det är ganska skönt. Och bara släppa allt en stund. Jag jobbar ju så nära familjerna. Så jag har ett krav när jag tar ett uppdrag. En gång i månaden ska man vara hemma. Och helst en vecka på sommar. För jag tycker det är viktigt att jag och min fru får pusta ut. Varva ner och ta hand om varandra också. För att vi ska kunna orka med det här. För det är tufft. Och många gånger, jag har nog aldrig fått nej till det. Utan det är viktigt också. Jag tycker det är viktigt att man har kontakter med sin ursprungsfamilj kvar. Den ska man inte ta bort. Den ska alltid finnas kvar. Men sen finns det vissa barn då som inte vill. De säger nej, nej, nej. Och då kan man inte tvinga då. Men man försöker arbeta för det här. Och jag tror också att det är viktigt att man... Jag ser ju när de kommer hem till mig igen efter att de varit hemma en hel. Vad som har hänt. Det är skitjobbigt många gånger. Men då ser jag ju. Det här var någonting som hände. Och då snackar jag med familjen. Vad hände egentligen? Vad är något särskilt som hände? Och så får jag information. Och då vet jag. Nästa gång ska vi tänka på det här. Och sen pratar vi om det under månaden. Jag och mamman och pappan. Så kan det bli bättre nästa gång. En bra sak att tänka på som familjehemsförälder är att du också behöver ett stöd. Och för oss har det varit att hitta stöd i min omgivning. I vår omgivning. Jag har hittat stöd. Det kan vara stöd i till exempel hos kontaktpersonen, hos din uppdragsgivare. Eller så har det varit mina föräldrar, din partner, om du har en partner, eller vänner runt omkring. Jag har haft tur, så jag har haft jättehärliga grannar. Så att, och jag brukar också göra så att när det kommer ungdomar till mig så går jag runt till grannarna och presenterar den. Så att alla vet ju vem det är som flyttar in. Och då är det mycket lättare. Okej, ibland kommer man berätta, jag såg den och den som stod vid bussen och sparkade hade sig, jag undrar vad han håller på med. Allt jättebra. Då pratade jag med den sen. Vad var det för fel på bussplatsen då när du var där? Du var ju tvungen att sparka på. Nej, jag var så jävla arg. Ja, då får jag svar på varför, så då var det inte så farligt egentligen. Och oftast också när man jobbar med just de här kanske lite tuffare placeringarna så är ju de oftast konsulentplacerade. Våga ta hjälp av konsulenten. De kommer inte hugga en kniv i ryggen på dig för att du ber om hjälp. Nyttja det. För det var jag dålig på från början. Jag hade en underbar konsulent som klev rakt in och sa att vi ska göra så här och du ska lyssna på mig. För att hon var van med det här. Hade jag inte haft det så hade jag aldrig börjat be om hjälp. Alltså läs in dig på saker. Fråga din socialsekreterare eller din konsulent. Hur ska jag agera i de här sammanhangen? Vad är bäst för mig att göra nu? Jag är ganska trygg i mig själv. Dels har jag varit i familjehem i 14 år. 16 år snart till och med. Jag har haft många barn. Jag har bemött ofantligt mycket konstiga problem. Och jag älskar alla mina barn från att de kliver innanför dörren. Och det tror jag också att om man väljer att göra det här helhjärtat. Det tror jag också man vinner mycket på. Okej, nu gör jag det här för att jag tycker att det är så otroligt roligt. Var inte så hård mot dig själv. Alltså beröm dig själv. För det jobbet man gör som familjehemsförälder och speciellt ditt barn med särskilda behov. Det är tufft. Men man tar sig igenom det och det är riktigt kul när man ser en förändring och att man lyckas.
Man lyckas få in rutiner. Man ser barnet känna sig duktig i skolan till exempel. Skolan har ju varit en sån grej som kan vara en utmaning för de här barnen. Och när de lyckas med någonting, då är det helt fantastiskt.